Vad skulle det bli för väder? Han kommer från Norge. Han har blivit utsedd till deras absolut bästa nykomling förra året i Norge. Det säger ju såklart ingenting. Vi är jättestolta av honom här. Han heter Dag Sörås! Kom igen! Hej! Ja, jag kommer som sagt från Norge. Beklaga. Fan, inte min fel. Kommer upprinnelig från en plats långt fan upp i Nord-Norge som heter Narvik. Och det är en helt förjävlig plats. Narvik, det är lite som Sovjet utan charmen. Och då är det inte så jävligt mycket igen alltså. Det är inte det. Så jag bor i Oslo nu och trivs väldigt gott. Först och främst för det här är mitt arbete nu. Min jobb det är att resa runt och dricka pils och prata piss. Och jag tar jobben med mig hem också. Jag är väl egentligen arbetsnarkomaner, jag tänker mig. Det är ett hårt liv, det är det. Det blir väldigt mycket eneste baksida. Det blir väldigt mycket flyturer när du är komiker. Och jag är inte glad i att fly. Och jag har vänner som har samma problem. Det de gör, de dricker alkohol på flyet. För att roa ner nerven sina. Men det funkar inte för mig. För när jag dricker så blir jag full. Och då syns jag livet är helt topp, ikke sant? Så det jag gör, jag dricker som fan kvällen före jag ska fly. Och så går jag ombord på flyet så bakis och jävlig att döden vill virka som en befrielse. Och det funkar för mig så. Inte döma. Eller så fick jag mitt första barn för 6 månader sedan. Som ja. Ni har tydligvis inte barn. Jag borde ha sagt att jag fick mitt första och sista barn. Psykologer kallar det Stockholm-syndrom. Sån är det att vara pappa. Du får en viss sympati för gisseltaken din. Du gör det. Sonen min var inte mer än 2 veckor gammal för mina kära svärföräldrar. Vet du, lura på när vi ska döpa han. Alltså mellan han in i statskyrka. Jag måste säga, jag ska fan inte mellan ungen min in i statskyrka. Och då sa svärfar: "Oj, så du vill att ditt eget barn ska ända upp i helvete?" Klart det. Han ska ju välja med morsan och farsan. Tåpelig spørsmål, det. Men religion har beståndig fascinerat mig. Sånn som på skola. Hvorfor heter det nordisk mytologi när man lärde om Thor och Odin? Och så heter det religion när man lär om Gud och alla. Vad fan är forskjellen på Thor och Odin och Gud och alla? Jag menar, forskjellen är selvfølgelig att ett flertal av världens befolkning har insett att Thor och Odin inte existerar. Men ett mindre tal av oss har insett att de två andra också är fantasifigurer. Så det är ju... Fan, man. Kristne folk är ju ateister när det kommer till Thor och Odin. Så det som att säga, ja, jag vet att Batman och Superman inte finns. Men det här är ett närt och personligt förhåll till Spider-Man. Nej, du måste bara revurdera din hållning till hebraisk mytologi, okej? Okay? Och Jesus, där har du en annan skruv. Alltså. Jag skjønner inte varför Jesus hela tiden för oss sa att han var Guds son. När hela utgångspunkten med kristen lära är att vi är alla Guds barn. Det är som om Jesus sa, ja, vi är alla Guds barn, men jag är favoriten. Och så lurer folk på varför han blir korsfästa. Du blir korsfästa för att du är en arrogant kuksuger. Okej? Okay? Du förtjänte det. Jag hoppas det gjorde ont, Jesus. Vetes fyr. Men jag hade en vän sin och rart till mig för jag fick barnet mitt, så sa han att Dag, när du får ditt eget barn, då kommer du att bli emot abort. Och
Nei, absolutt ikke. Jeg mye mer for abort nå, når jeg har fått en unge. Jeg synes ikke du burde få uttale deg om abortspørsmålet, for du har en jævla unge selv. Ok? Og jeg vet ikke hvor mange her som har tatt abort, men jeg tok en abort med en dame for 6 år siden. Og jeg tenker aldri noe særlig på det, fordi det var den rette tingen å gjøre. Men liksom, for 6 år siden så var jeg totalt alkoholisert og uansvarlig. Forhold til nå når jeg er en alkoholiker som tar ansvar. Men jeg er flink sånn. Men jeg husker at jeg fortalte foreldrene mine at jeg og dama skulle ta abort. Og da begynte faren min å virkelig fyre seg. Han sa til meg, nei Dag, du kan ikke være med på en abort. Du blir jo angre på det. Og da begynte morsan å blande seg inn og si til farsan, hva faen er det du snakker om? Du vil jo abortere han. Det er faen meg. Det er jævlig trivelig å få høre. Morsan hadde til og med bestilt time til abort. Jeg vet da faen hva som fikk henne til å forandre mening. Det er min nær døden opplevelse. Det var ingenting som passerte i revy. Det var å slappe av. Jeg får avslutte med noe positivt og håpefullt. Barack Obama. Håp og forandring. Yes. Det har vært mantraen hans, håp og forandring. Jeg tror vi får håp og forandring med Barack Obama. For med George Bush-administrasjonen så har vi hatt 8 år med arrogant imperialisme. Og under Barack Obama så tror jeg vi får charmerende imperialisme. Massemord med et smil. Er ikke jeg søt og kultivert? Å, jo da, absolutt. Se på meg, jeg slakte mennesker. Jeg har så fint smil. Faen meg. Den største myten om Barack Obama er at han skal trekke alle de amerikanske troppene ut av Irak. Han har aldri sagt det. Det han sa i valgkampen var at han ville trekke de aktive kampstyrkene ut av Irak. Det tilsvarer bare 1/3 av de amerikanske soldatene. Hvis jeg voldtar deg analt, og så trekker jeg kuken min 1/3 ut, er ikke ræva de fortsatt okkupert da? Jeg heter Dag Sørås, og det er jævlig kult å være her.